Är jag tråkig? Ska vi gå? Ja, vi går. Där borta kommer ljudet ifrån. Vart det är bäst att gå utan att bryta benen. Där kom det. Kollar du efter en fin pinne? Se där ja. Ja, den var bra. Den var inte dum den. Så fin. Ja, tung också. Ja. Bra lucka. Vi tar med den då. Ska vi gå utan? Ja, du är alltid på jakt efter en större där.
snart fram över pottan. Det är lite besvärligt att gå. Sen blir det mycket bättre efter att vi har rundat botten. Och där står pottan. Lika vit som snön, syns inte. Handtaget är borta. Ja. Trasig. Så, då går vi mot Årbord igen. Akta. Vilken fantastisk dag. Syn på skogstraktorn, annars hade det varit fågelsång. Så luktar det. Det är mig du väntar på. Vad är det nu då?
Ja. Ska vi gå vidare? Lukis, ska vi gå? Ska vi gå? Alltså, du vill leka med pinnen? Va? Ska vi ha dragkamp? Ja! Ja, då tar vi den! Ja! Nej, nu tar jag den! Ja, nu tar jag den. Ja, nu tar jag den. Ja, nu är det trubbel. Ja, du får bära själv. Ja. Kom nu. Och du stannar och vilar ofta. Ja. Du pipis, vi hör ju inte hackspetten. Nej. Kom nu, skyndar vi oss. Där vet.
så vackert som man nästan dånar. Solglänta. Loka kan vägen. Jag har gått här massor med gånger. Jaså, det pips. Ja. Då får vi gå då. Det är bara minus 6 grader. Det blir stor skillnad när man kommer i skuggan. Är en lyckligt ovetande hund. Och en lika olyckligt vetande rådjur. Ja. Vi går vidare. Jag tror vi låter rådjuret vara i fred. Vad gör du, Lukis? Vad gör du? Ska du gömma pinnen där? Va? Ja. Suttit. Så fin. Luca. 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 Sparar du? Du missar rådjuret. Den har smitit borta. Jag
får inte glömma pinnen. Ska vi sluta filma och gå hem? Japp. Hej då internet.